Jag ska visa några små knep och hacks för att få den bästa matlådan. Första tips som jag har är att tillföra någonting picklat eller syrat. För att det gör verkligen att alla smaker lyfts och det är så himla enkelt. Och för att pickla eller snabbpickla grönsaker så är det egentligen bara en helt vanlig klassisk 1-2-3 lag ättika, socker, vatten som du värmer upp till sockret löst sig. Sen häller du över grönsakerna helt enkelt. Svårare än så är det inte. Det här är ju lite snabbpickling. Vill du så kan du också hålla på att fermentera. Och det är ju någonting som är supernyttigt och väldigt inne just nu. Men det tar som sagt lite mer tid. Så att man kan börja någonstans, tänker jag. Ett annat bra knep för att få till den här perfekta matlådan dagen efter är sås. Och genom att ha kanske en härlig örtdressing eller en majonnäs som du kan smaksätta med allt ifrån chili, ingefära, jalapeno. Har du det hemma i kylen så kan du bara använda på matlådan och plötsligt få så mycket mer smak. Det fiffar även om du har en matlåda som du kan dela upp i olika delar. För då kan du såklart enkelt lägga salladen i ena delen och dressingen någon annanstans. Ett annat tips som jag ganska ofta gör hemma faktiskt. Det är att istället för att återigen laga en färdig rätt så kan du använda olika lådor och lägga olika råvaror i. Och sen så är det egentligen bara som din egen salladsbar hemma i kylskåpet att blanda upp din egen lunchlåda från de här lunchlådorna. För det blir lite roligare. Alla i familjen kan ta det de är sugna på eller vill ha. Och det känns lite extra lyxigt. Sen, har du en skrumpen morot i kylskåpet, riv upp den och pickla. Har du lite blast eller rester av örter, mixa ner till en olja. Helt enkelt, ta tillvara på maten, släng mindre och pimpa upp dina matlådor. Tack snälla för att du kollade på den här videon. Glöm inte att trycka tummen upp om du tycker om den och kolla in alla andra hacks som finns på kanalen.